Välkommen tillbaka till ny video på min kanal. Nu är det så här att vi har haft några modes där Tactical Shotgun har varit tillbaka. Och specifikt Legendary-varianten. Och i denna videon så ska ni se varför jag tycker att de måste ta tillbaka den. Hur fet den är och hur goa Playstation kör. Så att kommentera om ni vill ha tillbaka den. Tumma upp videon. Prenumerera på din klocka. Och använd Kevster under Support Creator. Så blir jag skittacksam. Så kör vi rakt in i videon nu. Där ja, tack. Jag vill typ köra attacken alltså. Vart är killen som... Boxad! Ska vi se nu. Nej. Åh, tacken är fet då, ska inte ljuga. Tacken är fet då. Tacken är fet då, ska inte ljuga. Men här låg ju massa loot med ju. Askalas. Kan vi smälla någon nu eller? Nu har vi skar med. Jag har inga mats. Fan vad jag dödar med attacken eller? Död. Hur många RPG-skott har de, eller? Nej, men alltså, wow! Alltså, hur mycket skott har de? Han har ju hur mycket skott som helst! Han har skjutit om mig 17 gånger! Jag har ändå 7 kills solo squad, alltså let's go. Inga mats, det här är problemet, jag har inga mats. Nej, han kommer RPG igen. Nej, jag har inga mats. Fan lever jag? Okej. Okay. Alltså, jag har ändå manglat dem alltså. Men jag har inte mycket HP för att mangla vidare nu. Vad ska jag göra nu? Jag har fan dödat allihopa. 7 pers, solo squad. Jag har en mat. jag har en idé. Nej! Han byggde! Det där var ingen bot då. Nej, jag trodde att det var det. För att visa det typ crackad. Kan du pusha på han? Oh, Cassie, han är crackad alltså. Oh.
pusha upp på honom bara. Han är död. Jag gjorde inte. Han är vid mig alltså. Här. Han varför är du en, varför du en, ensam va kompis? Jag höll på och du, 77, han är vid. Han är han är ett topp. Han är ett topp där. Döda. Döda allihopa. Aha. Vad är Victor i crown? Men varför? Oh. Nej, jag ska bara ta en till nu. Kom igen nu, Cassie. Jag träffade en 70. Ah, valde din jävel. Jag måste tyvärr hula. Jag kommer. Jag missar skotten. Ja, det är han. Ja, han är ett hopp, ja. Kan ni ta Cassis kort? Alla skit i Cassis kort. Jag är på väg ändå. 20 vit. Död, så. I am on my way. Det är bra. Någon ska vi. Jag är inne först, allt jag är snällare. Nej. Whoa! Tack, tack! Nu kommer någon som flyger in. Det var någon som flög. Crackad. Ah, han är ett HP. Oh, jag ska tack, tack han. Jag, nej, nej, nej. Jag ska tack, tack han, Valle. Valle, jag ska tack, tack han. Valle! Ska du tacka, tacka? Vad är han? Jag ska tack, tack han. Han är boxad, han är boxad. Har du boxad han? Boxad här. Kom in. Hur ska han är inte ens boxar, inte ens här ju. Här är han. Det där var ingen tack attack, Valle. Du boxade han ju. Nu kommer det... Är någon som har lite loot med mig, eller? Vart är han? Jag ser han. Här borta. Har du lite... Sorry. Det är fan två stycken här. Lika bra. Kanske kan du ta... Tack, tack! Woo! Jag spelar med tittare som förlorar och subs på söndagar, Theo. Oj, oj, oj! Det är fyra stycken här! Han är friendly, han är din styrka. Nej! Det är fyra stycken här! Vill du tacka, tacka? Jag håller på att tacka, tacka dem. Han bara bajsar ner mig. Han restar sin polare! Vänta lite nu, tacka, tack! Tack, tack! Nej. Kom igen, tacken är fet. Valle, slå alla mina tack-attacks! Nej, nej, nej. Valle, sluta slå alla tack-attacks. Åh, jag tog en luften, tack-attack! Nej, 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 det här är min strike-attack. Nej, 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 det finns ingenting som heter strike-attack, det är tack-attack bara som gäller. Nej, strike-attack, jag heter faktiskt. Nej, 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 vad fan är han? Han är här. Det här är min... Han landade där på. Det är bara två pers kvar. Det här är min strike. Nej, det finns ingenting som heter sådär. Du kan inte sno min grej, alltså. Jo. Nej. Nej. Det är som att säga kebab-alligator. Ja, det kan inte sno. Det där rimmar ju inte ens. Woo! Nej, jag byggde. Han är han.
Nej, det var ingen tack-attack det där, inte alltså. Ta en krona så får vi victory royal. All right, låt mig tack-attacka sista då. Ja. Tack-attacka. Var är han? Han är där då. Där är han. Nej, du fall damage. Nej, jag dog inte. Banan! Det är bananetack! Bananen! Han är några år. Jag hoppar nedåt och fall damage. Woo! Tacken är fet alltså. Woo! Tacka, tacka! Bil till vänster. Det är en av. Död. Det var det. Död. Här. Kolla. Du har en ryggen. Jag lyssnar dig då. Han springer här uppe. Ja. Nej, han läggs. Ja, bort. Ja, det var mer spär. Akta över. Nej. Hitta fyra nya såna här. Här är han. Död. Yes. Han har jag blockar. Nice, alltså den är så fet! Tack shotgun alltså. All right, vad har vi nu då? Fem kills. C4. Vi ja. Måste dra, jag måste ha sköld dock. Ja, jag har inga mats. 77 vit på, ja. Han är jättelåg inne. Det är tre stycken, de riftar ju. Ja, det är nog mer här inne i det här huset. Har du mats? Ja, här. Nu kommer de, ner. Vänta. Någon går, ja, han är på taket nu. Jag hade inte så mycket mats, jag hade metalmats. Han kommer nu här. Nej, han är över. Här, ta metall. Jag ska se om jag ska komma upp. Nej, han träffar mig. Vänta. Aj. Och två stycken inne där vi sprang. Det är en som är uppe på andra med nu. En lars på den här. Vi måste dra. Ja, jag har bandage försöker. Jag vill leta var lars på den här. Jag har inga mats. Här, vi tar den. Jag kommer. De är framför mig. Kör han. Jag är död. Wow, han var bäst i världen. Stanna. Han kommer. Du måste pusha han alltså. Var det enda skräpbomnet du hade? Ja, jag trodde jag hade.